får man liksom en tråd att dra i. Då drar man och drar man och drar man. Ibland tar tråden slut, men ibland så är den hur lång som helst. Och då kanske de delar sig också, den där tråden, om du förstår. Jag kan fylla min tillvaro. Jag kan sticka, jag kan virka, jag kan sy på symaskin. Jag kan sitta och måla. Jag kan göra precis allt. Jag är aldrig sysslolös. Jag fyller hela dagarna med någonting. De kan vara i det och jag kan vara ur det. Och jag ser att de är i det när jag är utanför det. Men jag ser inte... När jag är i det så tror jag inte jag ser lika tydligt att någon annan inte är i det. Jag gillar att sitta och läsa en bok själv och att andra människor är runt omkring. Men jag tycker inte om när de då ska börja prata med mig. Jag tycker bara det är skönt att känna dem, tror jag. Jag vill inte ha några intryck från andra. Jag vill ha det, tråden för mig själv. Jag blir glad när det kommer någon och knackar på dörren och vill ha kaffe. Så kan man sitta och prata ett par timmar. Om allt mellan himmel och jord. Ja, det bästa är om den är så lång som möjligt. Och att den kan förgrena sig så att jag har andra trådar att ta tag i längre fram. Det jag då håller på och sydde på det, då kan jag fortsätta med det sen när vederbörande har gått hem. Ja. Jag är ju den här gamla stammen, alltså. Dörren är alltid öppen. Alla är välkomna. För att skapa sig en idé vad man vill göra för någonting. Just den känslan, det är det bästa. Då sätter jag på kaffepannan. Helt enkelt. Tycker det är jätteroligt när det kommer någon att hälsa på.